Vi har just haft en mycket annorlunda påskhelg och jag kan inte annat än imponeras av hur hela samhället har ställt om till det rådande läge som vi nu befinner oss i. Och hela vår verksamhet, den kommunala verksamheten, har också ställts om. Och jag kan ge ett par exempel på detta. Bland annat så kan du nu låna böcker i en betydligt större omfattning digitalt på våra bibliotek. Vi kan se teater digitalt via Västerbottensteatern. Söker du bygglov så kan du göra det via vår e-tjänst, men du kan också få träffa på våra bygglovsanläggare genom digitala möten. Det här är bara några exempel som sker och jag tror också att när det gäller digitaliseringen så kan vi se ett nyttjande faktiskt av våra e-tjänster på ett helt annat sätt än vi har sett tidigare, vilket är bra. Hela det här läget kommer att ge digitaliseringen en helt annan skjuts än vad vi tidigare har sett. Andra exempel på omställningar är ju nu förstås att vi har möten mer digitalt såklart. Våra politiska sammanträden sker också på ett annorlunda sätt med betydligt färre deltagare och också att man sitter mer utspritt i rummet. Så att på olika sätt så tar hela vår verksamhet ansvar i det läge som vi är i. Det är också viktigt nu att vi hittar nya sätt att ge service och att vi hittar nya sätt att jobba tillsammans. Och jag har pratat tidigare om vikten av att jobba tillsammans och när det gäller på det nationella planet så finns det idag mycket bra forum där vi som kommuner och regioner kan få ställa frågor och få svar på det som är viktigt just nu. Jag sitter själv i ett sammanhang där jag tillsammans med Sveriges kommuners och regioners vd Staffan Isling och några andra kollegor till mig i Sverige sitter och förbereder också möten där alla mina kollegor i Sverige kan delta, där vi bland annat får möta myndighetschefer, generaldirektörer från myndigheter i de frågor som berör oss just nu i det här läget. Bland annat för någon vecka sedan så hade vi ett digitalt möte med generaldirektören för Socialstyrelsen där vi också fick prata om den här viktiga frågan om skyddsmaterial. Så att det pågår samarbeten egentligen idag både på det nationella planet och vi sen kommer till det regionala planet så har vi löpande avstämningsträffar med Länsstyrelsen och regionen som berättar om det aktuella läget i Västerbotten och hur vi också kan jobba tillsammans på ett tydligare sätt. Dagligen så har jag avstämningsmöten med min ledningsgrupp kompletterat med koncernens vd. Och vi har också löpande kontakt med regionen här lokalt. Jag är också extra tacksam över det samarbete som vi har med regionen här lokalt, både när det gäller skyddsmaterial och också att vi exempelvis hjälper dem med att nu provta utanför Erikslids vårdcentral. Sist men inte minst vill jag också ge en eloge till dig som verkligen tar det här ansvaret och följer de här riktlinjerna. För det är tillsammans som vi kommer att klara oss att gå ut genom den här stora utmaningen som vi har. Så tusen tack till dess att vi ses nästa gång.